Så får det rulla. Bra. I mer än ett decennie har du hört hans lugna, trygga röst som SVT-speaker för naturprogram under titeln Världens natur. Nu får du se hur det ser ut när Henrik Ekman spelar in sina speakertexter i en inspelningsstudio på SVT i Stockholm. Jag sitter så här. Jag har... Hör du mig, Jens, fortfarande? Ja, du har hört allt snack här. Ja. Ja, precis. Ja, just det. Jag kör från 00:30. Mm. Bland urfolk är berättelser om naturens påhittighet vanliga. Och idag har forskarna börjat studera de överlevnadsstrategier som djur och växter har utvecklat för att klara av jordens växlande humör. Många har lärt sig vända motgång till fördel genom sinnrika anpassningar. Åtskilliga djur och växter lyckas överleva katastroferna och till och med få ny kraft av dem. Både den vackra naturen och det rika djurlivet i hav och på land gör Sri Lanka i Indiska oceanen till ett populärt resmål. I Jalas nationalpark lever en mångfald däggdjur, reptiler och fåglar. Men kommer naturen fortfarande att hitta nya lösningar när bränder, översvämningar och cykloner blir både vanligare och våldsammare? Snyggt! Och vill du höra mer om Henrik Ekmans jobb här på SVT där han är både inköpare av naturfilm och speaker på den samma, då ska du lyssna på den här podden som vi har spelat in här i TV-huset idag. Den finns ute nu på Spotify och andra poddplattformar.